B-finalen startat och vi ska uppmärksamma att här i försöken hade vi femte banan med Gibbert från Saltsjöbaden som ser med på tiden 2:23:39 vilket har under kvartiden till Eurovision Festival. Så vi gratulerar en extra till en simmare kvalad till sommarens internationella mästerskap. Så det är spännande att se om de kan bjuda på den i en B-final. Med i kampen finns hon dock är Astrid Julie Halvorsen som är snabbast ut och öppnar på 32:67 här efter att vi har inlett den första 50. Tvåa i loppet är Filippa Sterling på ytterbanan, 32:87. Och sen har vi på en tredje plats i det här fältet har vi Pablo Levin, 33:22. Ja, Sterling skulle väl också vilja försöka ta sig ner mot samma kvaltid. Den lider på 2:24:23. Snabbt ut var hon vid första delen av loppet. Hon sätter hon att ligga kvar uppe i toppstriden. Det gör hon. Och är det så att vi ligger på en plats nummer 5. För detta har vi Astrid Julie Halvorsen, två Amalia Pavel Levin och Elise Öberg ligger på en tredje plats. Snabbt tillbaka till försöksinningen i morse. Då hade vi en övning för Julie Halvorsen på 1:09:30 så att det går snabbare här i kvällen. Det gör vi och tjejerna börjar närma sig 150 meter och ska strax avverka den sista vändningen här. Vi fortsätter Astrid i ledningen, simmar sin tredje 50 där på 35:59. Bakom henne har vi Helsingfors Viola och i tre loppet där har vi Marlene. Men bara 25 meter kvar nu då och det är Astrid i en fortsatt ledning. Får se om hon kan komma ner och matcha sin tid från i förmiddags. Det är mot 2:20 helt klart, absolut en lång tid under det. Det kommer vi få. Med 5 meter kvar så är det en hitseger för Astrid Julie Halvorsen. Vår mål är på 2:17:36.